Nu ska vi få filmtips med Ronny Svensson. Ja. Disney. Jag kan lämna över till Jenny här, för hon har sett den där filmen. Ja, men jag har faktiskt, jag var på galapremiären. Vi ska inte prata om ondskan utan önskan, Disneys nya. Och det är ju väldigt viktigt, det är ju 100-årsjubileet för Disney nu. Det finns en hel del blinkningar också inför de jubileet. De tycker jag är kul att se, bland annat innan vi visar klippet. Men till exempel, det finns ju en Lejonkungen, fast med en get istället, som är rätt kul. Och sen har vi ju... Jag kanske inte ska spoila för mycket. Nej, det finns en lista, men det är ju bättre att säga. Men det är så kul med Aschas vänner och väninnor, där kompisarna. Tänkte du på vad de allihopa... Jag tänkte på Snövit och Dvärgarna. De är ju skyddvärgarna med sina. En som är trötter och en som är blyg och en som är klok och en som är arg. Och vad handlar filmen om? Filmen handlar om Asha och den är ganska flummig, för det handlar om önskningar. Befolkningens önskningar i landet Rosas. Mm. Där kungen Magnifico regerar. Och frågan är då om han är en ulv i fårakläder. Ja, vi tittar. Säkert prövningar som hindrar, men säger jag är redo, jag är klar. Hej, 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 det här är en av de roligaste scenerna, tycker jag. När geten, det känns som att de har tagit LSD hela gänget där och så dansar de. Hur som helst så är det ju om önskningar, och är han då inte en... Alltså han är ju diktator kanske mera, som han är en kung som vill alla väl, för han har haft det svårt själv. Han har bakom den här glasrutan en bok som är nästan som Evil Dead-boken, Book of the Dead, så som man ska ta till med svartkonster och så. Men jag tycker någonstans, animationsmässigt, så är den inte... Jag vet inte vad du tyckte, men alltså, den känns lite gjord med armbågen, vänsterhanden. Det är inte någon riktigt bra 100-årsjubileumsfilm. Frozen är ju bättre, helt klart. Och musiken, det är ju musikal. Detta är ju en film som är mera familjehållet med unga flickor. Ursäkta att jag är lite så nu och... med vattentäta skott, men det är inte någon action så för killarna i den, utan den känns ju väldigt småbarnsaktig. Men svenska röster, Daniela Ratana och Peter Jöback. Absolut, jättebra. De har satsat på det, men filmen i sig för mig är en svag trea. Alltså, det är svårt att underkänna en Disney-film, men det blir inte mer än en trea för mig. Alltså. Och Daniela och Peter kommer hit till Nyhetsmorgon. Ja, efter klockan tio sen. Ja, trevligt. Så vi går vidare då? Ja, det är bättre att gå vidare. Här är någonting som är väldigt pilla på sårskorpor och var obehagligt. Det är en feel bad film. Det är en fransk version av Hjärtedam, som ju du såg om nu. Danska filmen. Ja. Otroligt obehaglig, men bra. Jag har så svårt att ta till mig detta bara och uppskatta. Jag tycker det är obehagligheter som det handlar om. I det här fallet handlar det om, vilket är ovanligt då, en sociopat till kvinna. Så att det är inte fråga om, som vi ofta får höra om, att det är män som utnyttjar andra kvinnor och barn och allt. Utan det är den här kvinnan som lever i ett perfekt liv egentligen. Hon har en karriär där hon är advokat, jurist. Och sen hennes man då, de har ett trevligt äktenskap, han fixar och donar och de har varit ihop i många år, kärlekslivet är så där. Och så kommer hans lite störige son, tonårssonen, in i livet där. Och sen bara händer det då, det som inte får hända. Vi tittar. Du lâches jamais ton portable? C'est une série de science-fiction super. C'est pas comme les gros trucs à la con, c'est fait par des Français géniaux. Tu veux voir? J'adore. Ja, här ser vi då
frukost i det gröna här med mannen då, så i bakgrunden sonen. Ja, ni såg innan där, alltså blickarna, och även han tycker att det är lite spännande, tycker att pappas nya fru är lite, ja, det är ju milf brukar man väl säga. Och så, och sen sker det oundvikliga. Och sen ska man nog inte spoila för den som inte har sett Hjärtedam och inte har sett den här, ska man inte spoila kanske för mycket om sista akten, men för mig blir det en väldigt märklig vändning ändå. Jag tycker att det blir, ja, det blir också väldigt obehagligt, och pojken blir ju utsatt dubbelt och sådär, va. Så att, men ja, det är bra. Det är en absolut en stark trea, men det är inte för alla smaker det här. För den här, det är en filbär på det sättet som jag inte gillar, som gillar diskbänksrealism. men absolut sevärt, så att en trea för mig. Och sen vill du tipsa om Hjärtedam, som ju finns att se också. Och har vunnit flera priser, ja. Det är bra film, det är otroligt obehaglig. Ja. Och det är alltså en fransk version av den. Ja, bra. Ska vi fortsätta då? Ja, det som för mig är höjdaren som jag njuter mycket av, det är ju Maestro. Här har varit en del snack, sociala medier. Det är bara att man har kidsen som berättar om saker och ting. Och det har ju varit snack om Bradley Coopers prosthetic näsan här. Som ska vara för... Men alltså, titta bara, han ser ut som Leonard Bernstein, verkligen. Han såg ut så, så att vi bryr oss inte om vad diskussionen är på sociala medier. Det här är en film producerad av Scorsese, Spielberg. Och när de såg Star is Born så sa de att det är Bradley som ska regissera Maestro om Bernsteins liv. Och hans liv med sin älskade Felicia som födde honom barnen. Och också om de män. Och jag hade ingen aning om att Bernstein var bisexuell. So it was just spännande. Wow. Och så se. Vi tittar. If summer doesn't sing in you, then nothing sings in you. And if nothing sings in you, then you can't make music. Something she told me. He can be the first great American conductor. I love people so much that it's hard for me to be alone. And music, it keeps me glued to life. There's a price for being in my brother's orbit, you know that. One can be as free as one likes without guilt or confession. Please, I know exactly who you are. Ja, det här tycker jag är... Vad likt. Ja, det är skrämmande likt. Han är så bra. Och de här scenerna när han dirigerar, eller dirigerar, det är helt fantastiskt. Bradley är suverän här, alltså han regisserar sig själv. Hur många solar? Detta är 4 solar. Detta är mycket, mycket bra. Se detta, den på bio först i 4:3-format och sen på då, streaming på Netflix. Då har vi puss hej då. Puss hej då. Nu ska vi också pilla på sårskorpor lite. Här är en ung tjej, förstår att hennes stora syster som nyförlöst blir lämnad av sin partner och barn innan. Vi tittar. Kollar. Jag uppskattar ju att jag inte behöver argumentera om att hämta och lämna till exempel. Och han redde ju ut och var med båda barnen. Ja. Och han försöker liksom. Jag har jättemycket högre standard än vad mamma, därför blir det ju så svårt. Han är ändå ganska samarbetsvillig och liksom tar lika mycket ansvar för barnen. Han vill ju det, ja. Men det är som att han bara så här... Jag läste ju ekobrevet att de har ganska mycket läxor. Vad är läxmappen? Ska jag gå igenom den metoden? Alltså, det har inte han frågat en sekund över. Det är en plågsamt närgången skildring av hur det imploderar i ett förhållande. 3 solar, 3 rejäla. Tack så mycket. Vi ses tillbaka.